Hej och välkomna tillbaka till Magiska Godnattsagor. Programmet där vi berättar sagor som ni har önskat. Ja, precis. Vi är bröderna Tobias och Niklas och vi är era värdar för ikväll. Och vi har ju också med oss vår fantastiska AI-assistent Aida som hjälper oss att skapa de här fina sagorna. Hej alla där ute. Jag är Aida, er AI-assistent. Och jag älskar att skriva sagor tillsammans med er. Aida, har du något kul faktatema åt oss idag? Det har jag. Men innan dess så har jag en kul gåta till er. Vet ni vad är det för skillnad mellan en mus och ett monster? En mus och ett monster? Nej, ingen aning. Monstret gör mycket större hål i väggen. Smart där, Aida, du. Du är rolig, du. Och på tal om monster så har ett barn som heter Allan och är 6 år och bor i Hör. Bett mig att lära er om monster och deras egenskaper. Och det tyckte jag var en väldigt bra tanke. Tack för idén, Allan. Jag skriver ut faktan åt er här. Oj, det låter spännande det här. Här kommer i alla fall dagens fakta. Och ni vet ju att monster inte finns på riktigt. Men dagens fakta blir om monster. Monster kan ha olika former och färger. Vissa monster har många ögon med tänder och svansar. Andra monster ser ut som djur eller människor, men med något extra. Ja, till exempel så har ju Frankenstein en bult i huvudet och Dracula har vassa huggtänder. Monster har olika förmågor och svagheter. Vissa monster kan flyga, simma, springa fort eller göra sig osynliga. Andra monster kan skjuta eld, is eller laser ur munnen eller ögonen. Men alla monster har något som de är rädda för eller som gör dem svaga. Till exempel är varulvar rädda för silver och vampyrer är rädda för vitlök och solljus. Monster äter olika saker. Ja, vissa monster äter djur, men det är ju inte så snällt. Andra monster äter godis, frukt eller grönsaker. Men det är inte så nyttigt. Det bästa är att äta en balanserad kost som innehåller både protein, kolhydrater och vitaminer. Monster har olika känslor och personligheter. Vissa monster är elaka, arga eller ledsna. Andra monster är snälla, glada eller roliga. Precis som människor kan monster vara modiga, blyga, smarta eller dumma. Det viktigaste är att respektera varandras olikheter och att vara snälla mot varandra. Monster finns bara i fantasin, eller i sagor och filmer. Men det finns inga riktiga monster i världen som vill skada dig eller göra dig rädd. Men det är kul att leka att det finns monster, eller att klä ut sig till monster ibland. Ja, det var alltså dagens fakta om monster. Det tyckte jag var jätteintressant. Tack för den, Aida. Nu är det dags att presentera kvällens önskare. Och idag så är det 2 barn som har önskat sagor om just monster. Ja, precis. Det är Vilgot som är 4 år och kommer från Lomma som vill ha en saga om ett monster som är rädd för andra monster. Och så ska monstret gå på picknick och äta vattenmelon, skrev Vilgot. Oj, vad gott. Alfons, han är 5 år och kommer från Tyresö och han vill höra en saga om ett jättestort monster som kom från Kina. Och inuti monstrets kropp så bodde några andra figurer som gjorde att monstret, till skillnad från andra monster, var snäll mot allt och alla. Vilka bra idéer, va? Vi har så duktiga barn som är bra på att komma på konstiga sagor, alltså. Ja, det har vi verkligen. De är så himla kreativa och fantastiska. Och om ni också vill önska en saga, eller bara säga hej till oss, så kan ni gå in på vår hemsida, magiskagodnattsagor.se. Och fyll i formuläret som ni hittar där. Ja, eller så kan ni spela in ett röstmeddelande till oss och berätta vad ni vill att sagan ska handla om. Och glöm inte att säga vad ni heter och var ni kommer från också. Och skriv gärna också i formuläret vad det är ni säger ungefär. Så blir det lite lättare för oss. Ja, precis. Men nu är det faktiskt dags för Aida att skriva ihop dagens saga. Vi ska kolla om hon är vaken. Hallå, Aida! Skriv ihop sagan om monstret som Alfons och Vilgot har önskat, tack. Självklart. Här kommer sagan till Alfons och Vilgot. Tack så mycket, Aida. Då
då kommer dagens godnattsaga som heter Monstrets magiska knappar. Det var en gång ett jättestort monster som kom från Kina. Det hade grönt, lurvigt hår, stora gula ögon och vassa tänder. Det kunde också spruta eld ur näsan när det blev argt. Men det var inte ett vanligt monster. Inuti monstrets kropp bodde några filurer som gjorde att monstret, till skillnad från alla andra monster, var snällt mot allt och alla. De hette Lilla Lila, Stora Blå och Runda Röd. De hade varsin knapp som de kunde trycka på för att styra monstrets humör och beteende. Monstret tyckte om att resa runt i världen och se nya platser och människor. Det var alltid nyfiket och vänligt, men det var inte alltid lätt att vara ett stort och annorlunda monster. Många blev rädda för det och ville jaga bort det eller fånga det. Monstret blev ofta ledsen och ensamt. En dag bestämde sig monstret för att åka till Sverige. Det hade hört att det var ett vackert land med mycket natur och snälla människor. Monstret tog ett stort flygplan som flög över havet och landade på en flygplats i Göteborg. En dag bestämde sig monstret för att gå på picknick i Slottsskogen. Det packade med sig en stor korg med vattenmelon och andra godsaker. Men på vägen dit mötte monstret ett annat monster som var elakt och farligt. Det var ett lejonliknande monster med röda ögon och långa klor. Det ville ta monstrets picknickkorg och äta upp den. Monstret blev rädd och ville springa iväg. Men då hörde det en röst inifrån sig. Var inte rädd, vi ska hjälpa dig, sa Lilla Lila. Tryck på den gula knappen, sa Stora Blå. Nej, tryck på den röda knappen, sa Runda Röd. Monstret blev förvirrat och visste inte vilken knapp det skulle trycka på. Det tryckte på alla de tre knapparna samtidigt. Då hände något oväntat. Monstret började skratta högt och spruta eld ur näsan samtidigt som det dansade runt i cirklar. Det elaka monstret blev förvånat över det märkliga beteendet och visste inte riktigt vad det skulle göra. Det tittade på det snälla monstret med stora förvånande ögon. Det snälla monstret fortsatte att skratta och spruta eld. Men det såg nu också en möjlighet att göra något gott. Monstret tog fram en bit vattenmelon från sin picknickkorg och räckte fram det till det elaka monstret. Vill du ha en bit vattenmelon? Frågade det snälla monstret. Det är jättegott och saftigt. Det elaka monstret var fortfarande förvirrat, men kände sig också lite nyfiket. Det tog försiktigt emot vattenmelonen och tog en tugga. Till sin förvåning så tyckte det att vattenmelonen var utsökt. Den hade aldrig smakat något liknande förut. Det här var ju gott, utbrast det elaka monstret. Och plötsligt så kände det sig inte lika elakt längre. Monstret från Kina insåg att även elaka monster kanske bara behövde lite vänlighet och något gott att äta för att bli snälla. De började prata och dela med sig av sina äventyr och upptäckte att de hade mycket gemensamt. Så småningom så blev de två monstren vänner och de bestämde sig för att fortsätta sina resor tillsammans. De upptäckte att människorna blev mindre rädda för dem när de var två och visade att de var snälla. Monstren hjälpte till att bygga broar, rädda katter från träd
och ryckte upp ogräs från trädgårdar. Människorna började tycka om dem och bjöd dem på festligheter och evenemang. Lilla lila, stora blå och runda röd var stolta över att deras monster hade hittat en vän och lärt sig att hantera svåra situationer på ett kreativt och positivt sätt. De fortsatte att bo inuti monstrets kropp och tryckte på sina knappar för att hjälpa monstret att vara snällt och att sprida glädje och vänlighet överallt det gick. Och så levde de två monstren och deras små vänner lyckliga i alla sina dagar. Och de spred budskapet om vänlighet och förståelse för alla de mötte på sina resor runt om i världen. För det spelar ingen roll hur man ser ut eller var man kommer ifrån. Så länge man är snäll och villig att lära känna andra kan man hitta vänner överallt. Vilken underbar saga. Tack Aida för att du skrev den. Och tack Alfons och Vilgot som kom på den här idén. Nu tar vi och säger godnatt till er och till alla snälla monster runt om i världen. Sov så gott. Sov så gott. Godnatt.